till föreläsning nummer 2 i datakursen. Det vi ska prata idag är att vi ska fortsätta med grammatiker som vi pratade om en del förra gången. Och gå in lite djupare på det och även få syntaktisk analys eller parsning. Det här andra, den andra fasen i typisk konfigurat. Rätt mycket av det jag säger finns på webben, dels som mina föreläsningsanteckningar och sen har jag försökt att skriva ihop en liten uppsats eller vad man ska kalla det om just grammatiker för datorspråk som man kan läsa. Vi kommer i kursen att jobba med ett exempel eller ett par exempel på labbarna som är en översättare från infixnotation till postfixnotation. Jag ska förklara lite vad det innebär för någonting. Men det finns ett par stycken program som vi ska jobba med och bygga vidare på som gör den här översättningen. Och tittar vi på vad det är för någonting så infixnotation, det är det gamla vanliga sättet som man skriver på. Och översätter jag det där till ett träd som vi såg förra gången så är det ju så att ja, vad är det? Vi plussar ihop 2 och 3. Så vi har en plusnod och sen operanderna 2 och 3. Och vad postfix är? Det är helt enkelt att istället för att gå igenom trädet, först vänstra, underdelen av trädet, subträdet, sen noden emellan dem och sen högra, så börjar man med vänstra subträdet, skriver ut det. Sen skriver man ut det högra subträdet och sen kommer noden ovanför efter dem, alltså operatorn i det här fallet kommer efter dem. Och det finns prefixnotation också, plus 2, 3. Om det är funktionsanrop så känner ni igen prefixnotationen lite lättare kanske. Och man skulle ju kunna tänka sig att man som utmatning från ett program som läser det här matar ut värdet också, 5. Men det ska vi inte göra, utan det vi ska göra är översätta från infix till postfix. Och några till exempel på det. 2 plus 3 gånger 4. Då kommer det här med operatorprioritet in. Och ni vet att man börjar med 3 gånger 4 och sen plussar man ihop 2 och resultatet av 3 gånger 4. Så att vi får ett träd som har plus där uppe. Plus är det sista som ska göras. Och sen har vi gånger där och 3 och 4. Så man får börja med det där och räkna ut det för att sen kunna räkna ut summan. Och postfixnotationer av detta. Ja, jag sa att vi börjar med vänstra subträdet och skriver ut det. 2. Sen skriver vi högra subträdet. Och nu får vi gå in rekursivt här och gå ner först på vänstra subträdet i det högra subträdet. 3. Sen det högra subträdet i det högra subträdet. 4. Och sen operatorn. Så att den där biten då motsvaras av högra subträdet. Och sen kommer plusset. Och vi kan ta några exempel till här. Två gånger 3 plus 4. Det är ju nästan samma sak. Än en gång plus överst, men nu är det ju den vänstra delen som ska grupperas ihop här. 2 gånger 3 plus 4 på det viset. Och skriver vi ut det här, börjar med vänstra subträdet. Går ner i vänstra subträdet. 2, högra, 3 gånger. Sen ska vi skriva ut det högra subträdet. 4 och sen plus. Så ni ser att prioritetsordningen mellan operatorerna, i vilken ordning vi ska göra sakerna, syns i postfixnotationen också. Bägge de här sätten
beskriver det här trädet bara på olika sätt. Man kan göra det med trefix också. Vill vi göra saker i en annan ordning än operatorerna säger? Om vi vill göra plus först, ja. I infixnotation så får vi sätta dit parentes. Och om man ritar upp det här trädet. Ja, två gånger det där. Det vill säga 3 plus 4. Ska vi rita det där som postfix nu? Eller skriva det som postfix? Där, ja. Så ja, samma sak. Börja med vänstra subträdet. Ta sedan högra subträdet. Där är det mer kursivt. 3, 4, plus. Och sen kommer den gången upp och om sist. Så ni ser att här behövs inga parenteser, utan det syns ändå hur trädet ser ut. Hänger ni med på det? Har ni sett postfix förut? Förr i världen så fanns det miniräknare som man måttade in på det här viset. Och det var faktiskt ganska praktiskt, tycker jag. Man måste ha koll på vad man gör så att man tänker sig ordningen och inte bara måttar in reformen som man kan göra i det här fallet. Ja, varför vill vi då göra den här översättningen? Jo, det är för att det är väldigt enkelt att sedan räkna ut postfixuttrycket. Har vi ett infixuttryck som det här, ja, då måste man ju ta hänsyn till operatorprioritet. Man måste ta hänsyn till parenteser och grejer. Det behöver man inte här. Det är mycket lättare att skriva ett litet program som räknar ut det här uttrycket än att skriva ett program som räknar ut det där. Och hur gör man? Jo, man har en stack som man lägger talen på. En stack, vet ni, en datastruktur som på svenska skulle översättas med trade. Man kan trava på nya saker högst upp och man kan ta saker bort från stacken också, men inte mitt i och stoppa i saker. Så det vi gör är att om det kommer ett tal, ja, då lägger vi det på stacken. Om det kommer ett tal så lägger vi det på stacken. Om det kommer ett tal så lägger vi det på stacken. Hela tiden. Och om det kommer en operator, då lägger ni inte den på stacken, utan det vi gör är att vi tar operander från överst på stacken. Utför operatorn på gång, i det här fallet plus. Så att det där blir då 7. Och så lägger vi tillbaka resultatet. Så att nu ser stacken ut sådär, 2,7. Och kommer en operator, ja. Det är väl likadant. Vi tar de två operanderna som finns högst upp på stacken. Vi poppar stacken 2 gånger. Räknar. Får det till 14. Och lägger tillbaka resultatet. 14 på stacken. Så att det enda man behöver göra är, om det kommer ett tal, lägg det på stacken, eller pusha på stacken som man brukar säga. Push och pop är stackoperationer som finns. Kommer en operator, poppa från stacken, det vill säga ta från stacken, så många tal som behövs. Nu hade vi ju binära operatorer, det vill säga sådana som tar 2 operander. Man kan ju ha unära eller tertiära kanske det heter, som tar 1 eller 3 eller hur många som helst operander. Poppa så många tal som behövs. Räkna
och lägg tillbaka, det vill säga pusha tillbaka resultatet. Så. Det är allt man behöver göra. Inga parenteser, ingen prioritetsordning mellan operatorer eller någonting. Hänger ni med på det? Ett alternativt sätt, om man inte vill bygga en stack, det är faktiskt att använda trädet och anropa en beräkningsfunktion rekursivt. Om jag ska räkna ut det här, ja, jag ska plussa, vad jag ska plussa ihop? Jo, resultatet från vänstra subträdet med resultatet från högra subträdet. Så då anropar jag rekursivt funktionen, så får den räkna ut, ja, hur räknar jag ut värdet av det här trädet? Jo, rekursivt vänstra, rekursivt högra och sen ska jag gångra ihop. Och här då, ja, det blir 2, det där blir 3, så då gångrar jag ihop. Och det blir 6. Och sen plussar jag ihop, ja, här kommer ju 4 då, plussar ihop 6 och 4 så att det blir 10. Och för att kolla om det hänger med, vad är orsaken till att det blir 10 det här 14 där? Det är två olika exempel, så, men det stämmer ju, här hade det varit bra med prioritet, här hade det parentesis. Ja, egentligen är det ju så att man har en stack här också, och vi anropar en funktion rekursivt. Då anropen, aktiveringsposterna som man kallar det för funktionen, läggs ju på anropstacken i datorn. Så att även här så har man en stack på samma sätt som vi gjorde mer explicit här. Okej. Nu vet ni vad postfix är, och uppgiften var alltså så småningom att göra en översättning. Men först så ska vi titta lite mer på grammatik. Jag vet inte om jag sa det, men de här exemplen som vi kommer att titta på i, just när det gäller den här översättningen, det är från den gamla upplagan av boken, för där är det exempel i C. Nu är det nya upplagan, så är det exempel i Java. Och eftersom vi gör att man är C så kör man gamla exempel. Men man kan ju lära sig samma sak i den nya boken. För att fortsätta med grammatiken nu då. Och om vi till exempel tittar på if-satsen i C, eller för den delen C++ eller för den delen Java eller C#. Vi ser nästan exakt det där. Ett exempel på det, if A är lika med B, print F samma, else printf olika. Det är ju en typisk sats. Och ni kan ju syntaxen här. Man skriver if, man skriver en vänsterparentes. Sen kommer ett uttryck. Det ska vara sant eller falskt. Jag ritar en liten ruta här för att visa att man skriver inte uttryck, utan där stoppar man in till istället. Sen kommer det en sats. Jag skriver en sats där. Och så skriver man else. Och det gör inte någon ruta, för där ska man verkligen skriva else. Och sen en annan sats kan man stoppa in där. Så. Och som ni vet så är ju else-grenen valfri. Det vill säga den kan
utelämnas. Och ska vi göra en regel för det här? Och det här är ju egentligen en regel, det är bara att det är lite annan notation än man brukar göra. Jag skriver regel för if-satsen i en kontextfri grammatik. Och ni kommer ihåg att kontextfri grammatik betyder att oavsett kontexten, oavsett vilken omgivning, var någonstans i programmet man befinner sig, så gäller samma grammatikregler. Vi kan säga så här, att en sats kan vara eller kan expanderas till if, vänsterparentes, ett uttryck, en högerparentes, en sats, ordet else och en annan sats. Och ofta så skriver man då uttryck och sats med kursiv stil för att visa att det där är något som man kan expandera till mera saker. Och för att visa att else-grenen är valfri så kan vi göra en regel eller produktion som man säger till som är en if-sats utan någon else-gren. Nu blir det inte mycket till språk om det här alltså finns. Så ni måste förstås ha massor med andra möjliga satser. Till exempel kan en sats vara två stycken klamrar med en satslista emellan sig. Och på riktigt då, massor av andra satser i språket. Så vad är det vi nu har här? Jo, vi har ett antal terminaler. Och en terminal, ja, med det menar man något som man verkligen skriver i språket. Alltså i inmatning. Else till exempel, ELSE, där ska det stå else. Högerparentesen, där ska det stå högerparentes. Men vi ska inte skriva in uttryck i vårt C-program. Utan terminaler är lika med tokens kan man säga. Vi kommer ihåg tokens utmaningen på skan. Och har vi terminaler så har vi icke-terminaler. Terminaler, det är sånt som man kan expandera när det står i grammatiken. Till exempel när det står sats här, så kan vi expandera lite mot. Så att det där med terminal betyder att där tar någonting slut. Där stannar någonting. Och en terminal, ja, jag kan inte expandera ens här till någonting. Men sats kan expandera, så det är viktigt. Vi nämnde förra gången också termen produktion som är en sån här grammatikregel. Att sats, står det sats någonstans där till exempel, så kan vi expandera den till, ja, till exempel en ny if-sats. Sen behöver vi en grej till här och det är, ska vi parsa ett program? Ett C-program här som innehåller sådana här if-satser. Ja, vad är det vi letar efter? Är det en stycken if-sats? Är det en stycken sats? Är det kanske ett uttryck bara? Ja, egentligen är det kombineringsenhet. En antal funktions- och variabeldefinitioner eller deklarationer. Men vi måste tala om startsymbol. Så vad är det vi letar efter? Och till exempel om det är en sats bara,
vi ska måta in och analysera. Och då är startsymbolen sats. Så att vi väljer en av icke-terminalerna. Skulle väl gå välja terminal också, men välja en av icke-terminalerna som startsymbol. Bara för att tala om vad egentligen är det vi ska måta in. Sen har vi några termer till här och i boken talar man om sträng som är lika med en sekvens av tokens. Så att man säger att man matchar en sträng mot grammatiken. I det här fallet skulle vi inte säga sträng, vi skulle säga C-program som vi ska kompilera. Vi har något som heter språk också. Jag sätter sträng inom parentes, eller inom dubbelknuttar. För normalt om man talar om strängar som genom teckensekvenser. Språk, ja, vad betyder språk? Jo, om man ska vara lite formell här så är språk, det är alla, eller rättare sagt en mängd av. Av tillåtna strängar. Så att språket C egentligen definieras av alla tillåtna C-program som går att skriva. Grammatiken sen som man gör beskriver det där språket. Det är inte grammatiken som är språket. Vi kommer att se att man säkert har flera olika grammatiker som beskriver samma språk. Och sen ska vi lägga till den där också. Det är en symbol som betyder tomma strängen. Tittar vi i föreläsningsanteckningarna på webben så står det empty där. För att jag lyckades inte få till det här tecknet i något ämne. Okej, det var alltså lite termer som hör ihop med kontextfria grammatiker som man bör känna till. Så. Frågar jag? Om vi har några frågor, då ska jag hitta på frågor. Kul att få ut det. Då ska vi ta ett exempel med enkla uttryck med plus och minus. Tanken är att vi ska klara av sådana här uttryck. Ensiffriga tal bara. Operatorerna plus och minus. I hur många långa rader som helst. Och även en ensam siffra tillåter. Dock inte till exempel 3 gånger 8, eller 3 minus 12, eller 7 minus 1 plus 2 på det viset. Alla de där blir för avancerade. Inga gånger, inga flersiffriga tal, ingen parentes. Och så gör vi då en grammatik för detta språk. Och notera nu att det här är ett oändligt stort språk. Det kan ha hur många siffror som helst som man kedjar ihop de här uttrycken med plus och minus. Så att det finns oändligt många tillåtna strängar i det här språket.
Jag inför icke-terminalen digit, alltså siffror på engelska, som kan vara 0 eller 1 eller 2 eller 3 eller 4 eller 5 eller 6 eller 7 eller 8 eller 9. Om man ville så skulle man ju kunna säga att digit är en terminal och sen får skannen helt enkelt leverera token-typen digit och någon annanstans tala om vilken siffra. Men nu säger vi att skannen ger oss verkligen en nolla, en etta, en tvåa, en trea och så vidare. Sen skulle vi kunna kalla det här för uttryck, men för att göra som boken så kallar jag det för lista. För det är ju lista av uppkedjade siffror. Och en sån lista, ja, det kan vara en ensam siffra. Så lista kan vara digit. Eller så kan en lista vara att jag har tagit en lista och så kedjar jag på slutet minus en siffra. Så att lista är lista följt av en minustecken och en siffra. Jag kan lägga till saker i listan genom att stoppa dit dem på slutet, så blir det en ny lista. För det där är också en lista. Och på samma sätt som jag kan lägga till minus en siffra på slutet, så kan jag lägga till plus en siffra. Så att jag har en regel till, en produktion till där som säger list är list plus digit. Och ni kommer ihåg att man kan skriva det mer kompakt om man vill. Det där kan också skrivas som att en lista kan vara en siffra eller en lista minus en siffra eller en lista plus en siffra. Och så tar vi ett exempel på en inmatning till denna page. 9 minus 5 plus 2. Och det vi ska göra nu är att vi ska bygga upp ett sånt här page-träd. Vi kommer ihåg att man kan göra ett träd med hjälp av produktioner. Som utgår från, längst ner här har vi inmatningen. 9 minus 5 plus 2 och sen ska vi bygga oss uppåt här. Och om vi säger att startsymbolen är list. Om startsymbolen var digit så det enda vi skulle kunna parsa är en enda siffra. Men startsymbolen är list. Så att här uppe ska det stå list. Och parsens uppgift i kompilatorn är att bygga ett parsträd som binder ihop startsymbolen med tokensekvensen som kommer in. Och hur gör vi det där? Ja, om vi börjar nerifrån, 9, ja, 9 kan bara översättas till en sak, nämligen digit. Och det gäller ju även de här andra siffrorna så att här blir det digit, här blir det digit. Vi skulle kunna göra ett försök att göra denna digit. Rita inte av det som jag ritar här. Jag tar en färg så jag vet hur jag ska sudda ut. Digit kan bli list. List plus digit kan bli list. Men sen har vi kört fast. Digit minus list. Och det finns ingen sån regel så att vi kan bygga ihop ett träd här. Så den röda biten var fin. Och om man sen verkligen ska göra ett program som gör en riktig part, då skulle man nu i så fall ha fått backa tillbaka. Det finns andra sätt att göra så att man inte kommer fel från början. Utan vi försöker på ett annat sätt. Digit kan i den vägen bli en list. Och sen kan list minus digit
Det är list. Och list plus digit blir också list. Och så har vi byggt ett borstret. Så igen då, startsymbolen finns här i roten. Roten är lika med startsymbolen och vi kallar alltihopa ett Porsche-trä. Eller om man vill säga konkret syntax-trä. Varje lövnod i trädet är en token. Eller en terminal kan man säga också. Alla de inre noderna är icke-terminaler. Och varje inre nod har då barn i enlighet med en av reglerna i grammatiken. Och ni kommer ihåg att vi kan förenkla parsträdet till ett syntaxträd. Genom att flytta upp operatornoder till rotnoder, det subträdet där den finns. Och förenkla bort saker som bara binder ihop noder med ett streck på det här viset. Så att man får 9 minus 5 i det här fallet och sen plus upp dit och 2 skippar den där så att det blir plus 2 och då får vi något syntaxträd eller om man vill kalla det abstrakt syntaxträd. Det där är ju den information vi egentligen behöver sen för att jobba vidare med uttrycket. Att nian var en digit som kan tolkas som en list, det är inte så noga sen. Okej. Innan vi går vidare med det där så hade vi kanske kunnat skriva grammatiken på ett annat sätt. Varför gjorde vi inte det? Varför inte så här? Det här känns ju på något vis lite asymmetriskt. Lista och sen haka på en siffra på slutet. Kunde man inte ha sagt så här istället? Att en lista är en lista minus en annan lista. Och på samma sätt att en lista är en lista plus en annan lista. Ungefär, ja, har man två uttryck så kan man plussa ihop dem. Och så blir det ett nytt uttryck. Varför gör vi inte på det viset? Varför är det så viktigt att just säga att vi hakar på nya siffror på slutet av en existerande lista? Jo, där kommer det här med tretydig grammatik. Om vi har vårat 9 minus 5 om vi har det enligt den här grammatiken då gjorde vi ju så att det här blev så småningom en lista. Så att jag ritar så här. Och sen hakar jag på minus 5. Så blev det en lista. Och så hakar jag på plus 2. Så blev det en lista. Det här är egentligen samma träd som jag ritat där borta. Bara ritat som blockstruktur istället för träd. Ja, förutom att jag har skippat den med digit.
Hade vi istället använt den här? Den där alltså. Den. Hade vi istället använt den här? Och gjort 9 plus 5 plus 2. Ja, då kunde vi gjort på samma sätt som där. Vi kunde sagt att den här listan blir... Eller vi kunde inte alls göra sådär. Vi måste börja med att göra listor. Så här. List. List. Och list. Men sen, vad ska vi gruppera ihop nu? Ska vi gruppera ihop de där två till en lista? Och sen alltihopa till en lista. Eller ska vi börja med listan plus listan och göra en lista av dem? Och sen... en lista av 9 minus och sen 5 plus 2 som är ledigt. Det vill säga, med den här grammatiken då får vi två olika parsträd som vi kan bygga för samma uttryck, för samma ingång. Och då får vi det vi kallar en tvetydig grammatik. Och är det bra med en tvetydig grammatik? Ja, det kanske inte är så svårt att fråga, eller inte så svårt att svara på det. Är det bra att det kan bli riktigt flera olika svar av samma uttryck i ett programmeringsspråk? Nej, det är det förmodligen inte. I naturliga språk som svenska så klarar man av det där genom att titta på omgivningen och så. Om man har en mening som jag ser mannen på kullen med teleskopet. Jag ser mannen på kullen med teleskopet. Ja, om ni nu tänker er en bild i huvudet. Jag ser mannen på kullen med teleskopet. Är det så att jag ser mannen på kullen med teleskopet? Eller är det så att jag ser mannen på kullen med teleskopet? Eller är det kanske så att jag ser mannen på kullen med teleskopet? Han står och håller i teleskopet. Ja, så att svenska har en typisk tvetydig grammatik. Eller mångtydig om man vill skilja på tvetydig och mångtydig. Man brukar säga tvetydig också. Och där får man ju sammanhanget sluta sig till vilken man menar. Men datorn har, som ni vet, stora svårigheter att sluta sig till saker av sammanhanget. Så att där vill man inte ha tvetydiga regler. Okej. Ja, vad är det som säger att det här är, jag ska börja med att säga, vilken är rätt av de här två tolkningarna? Är det 9 minus 5 plus 2 eller är det 9 minus 5 plus 2? Vilken är det som är rätt? Ja, det är det första. Varför är det den som är rätt? Ja, det är så det ska vara. Men vad heter det? Jo, operatorassociativitet. Associativitet är ungefär en gruppering, hur man grupperar operatorn. Det här är en vänsterassociativ, eller det är egentligen två olika operatorer, minus och plus, men de är vänsterassociativa, så man grupperar ihop dem från vänster och bygger större och större uttryck åt höger, så att säga. Man börjar från vänster. Och nästan alla operatorer i vanliga programmeringsspråk är vänsterassociativa. Kan ju någon höga associativ operator? Ja, i C har vi till exempel tilldelningsoperator. Man kan faktiskt skriva sådär i C. Och det som händer då är att den lägger in 3 i variabeln B. Och sen resultatet av det där, det lägger den in i A. Så att 3 till B
och sen resultatet av tilldelningen vidare samma tre till A. Annars så skulle det bli lite konstigt om man skrev A är lika med B är lika med 3 och försökte gruppera ihop från vänster. Så där. A är lika med B. Vi tar det gamla värdet från B och lägger i A kanske. Och sen då, trean, var ska vi stoppa in den i vilken av? Ja, det blir lite konstigt. Så i C funkar det så att just tilldelning är, tror jag, den enda ganska bra högerassociativ operator. Vi såg alltså här hur man skrev en grammatik för en vänsterassociativ operator. Hur skriver man en grammatik för en högerassociativ operator? Som för en vänsterassociativ fast tvärtom. Ja. Då är det ju så att man hakar på nya saker till vänster. Och gör det större och större uttryck. Så att det blir någonting i den här stilen att assignment kan vara en identifierare, ett likhetstecken och ett uttryck. Eller så kan det vara id, likhetstecken och så ett assignment här så att man hakar på nya identifierare och likhetstecken till vänster om uttrycket eller om tilldelningen. Så, efter rasten så ska vi då titta på nästa sak som har med operatorer att göra, nämligen operatorprioritet. Vi vet ju att 3 plus 2 gånger 5, där ska 2 gånger 5 göras först, för gånger har högre prioritet. Det hade vi inte någon nytta av i våra exempel här, för att minus och plus har samma prioritet. Men efter rasten ska vi då titta på hur man skriver grammatiken för att hantera en bra prioritet. Okej, då är det rast.